Underbart. Vi får en sån egotripp. Gillar du att prata om dig själv? Ja, men det gör man väl. Det gör väl alla. Men i TV-fabriken, fullt fokus på Big Brother och Bachelor som du är väldigt förknippad med. Världens bästa TV-program. Är det det? Ja, men jag tror det. Det känns. Är ni inte lite väl liksom elaka mot tjejerna i Bachelor? Nej. Jag vet inte det. Måste aldrig redas ut hela ja, tiden. Ja, då. Alla ska gå därifrån lätta. Okej, det är det som är grejen. Och vi reder också ut hur det är att vara producent hos Filip och Fredrik. För det har du också varit. Mm. Jag kanske delar med mig. Är det hårda nyper som gäller eller? Nej då, det är tydliga regler bara. Det är viktigt ju. Ja. Det är som med barn, du har ju barn nu. Exakt. Ska vara tydligt. TV-fabriken den här veckan med praktikant Malin. Ja. Ett nytt avsnitt finns ute nu på Spotify, iTunes och Acast.